Det här är en kär, jag kan inte säga kollega, kamrat, vi brukar höras på telefon, vi bor i olika landsändar, men Thomas Pettersson är du i alla fall. Ja, det är jag. Välkommen. Tack så mycket. När vi träffas så brukar du alltid vara i skepnad av komiker. Ja. Jag visste inte om att du var nyhetsjunkie. Ja, det är en följd av det att man blir det. Alltså, det börjar ju med att man märker att man kan hitta mycket skämt i tidningarna. Och sen tänker man att ju mer tidningar jag läser, ju mer nyheter jag följer, ju mer skämt kan jag hitta. Och till slut så är man inne på så smala skämt så ingen i publiken hänger med längre. Men har det med skämt att göra att du har blivit nyhetsjunkie? Nej, först är det nog det. Men sen blir det ju sådär att jag har ju då Hallandsposten där jag bor på morgonen. Och sen har jag då, eller nu var det ju reklam, jag kan säga då, sen på kvällen har jag då två stycken olika kvällstidningar, jag säger inte vilka. Och sen börjar man då lyssna på Ekot. Ja, man har morgon-tv här också med nyheter. Och sen på kvällen så måste man ut i bilen till 11, för då kommer ju USA-nyheterna så inte man missar det som kommer därifrån. Och till slut var man inne i en sån spiral. Lyssnar du till och med på tidningskrönikan och sånt där? Nej, där gick ju gränsen, kan man säga. Nej, har jag letat upp några fler på nätet heller. Men det, man blir ju lätt beroende lite grann så här. Hur kommer det sig att du blev det? Smög det sig på dig? Har man gjort det i 20 år? Smyg sig på en till slut, kan man säga. Så det är ju lite sådär, va? Att men när man... blev det ett problem? Nej, problemet var bara att jag märkte att när man åkte på semester och man kom till ett sånt där osiviliserat land som inte är Gran Canaria eller Thailand, där de inte har Aftonbladet i butiken, så var det sådär, vad har hänt nu? Men sen märkte jag när jag kom hem efter några semester att det hade ju inte hänt någonting egentligen. Det var ju samma, det är ju samma saker som hände om igen. Och vi får vissa redigerade nyheter. Vi klarar en viss mängd katastrofer och elände. Och det matas vi hela tiden. Och då menar du att du byggde upp ditt liv på rutiner, och en rutin var nyheterna. Det ska vara en Aftonbladet eller Expressen på den här tiden på dagen. Ja, ett tag hade jag till, på scenen hade jag till och med Aftonbladet i bakfickan och körde direkt. Och kunde man liksom plocka tre nyheter direkt ur tidningen. Och det är ju inte särskilt svårt egentligen. Det stod till exempel igår att Röda Khmerernas gamla ledare ställs inför rätta nu för brott mot mänskligheten. Han heter ju Nuon Shea, och han kan bli dömd till livstidsfängelse. Han är 88 år, hallå. Han kan sitta 2 år. Om jag är otur. Alltså det går att plocka rätt snabbt med helt ur tidningarna. Va? Och sen märker man efterhand också att nyheter upprepar ju sig. Det är ju samma nyheter vi hör om och om igen. Alltså vi hör ju vad... Vi hör ju var sjätte månad att den där cyklisten som vann Giro d'Italia för 3 år sedan har ju nu befunnit stopa. Det här slog ner som en bomb i cykelvärlden. Och man känner, är det här verkligen en bomb att en cyklist har varit dopad? Är inte det en förutsättning att man ska vara dopad i hela huvudet om man ska sitta och gnida sin röv på en cykel i 30? Ja, precis. Det är 25 mil varje dag, 30 dagar, det ingår ju det. Och det här kommer ju med jämna mellanrum, så att rätt som det börjar man genomskåda att man behöver något. Och man blir lite ledsen också. Va? Men blir du inte väldigt... Var det inte deprimerande med tanke på att det är väldigt problemrelaterat hela tiden? Ja, men det är ju det. Och vi har ju ett problem, och det är ju att det är ju lite sensationslyssnare. Och en dålig nyhet är en bättre nyhet än en positiv nyhet. Ja, men alltså, ska vi visa upp, i vartenda nyhetsprogram så ska vi visas upp en glad nyhet någonstans som alltid kommer sist. Ja, precis. Och då är det alltid någon förbannad andfamilj som har klarat sig över E4. Ja, precis. Fast det gör så otroligt mycket bra saker i världen som är nyheter. Ja, men så är det ju. Och det var som idag i en tidning, jag sa inte vilken, jag läste precis nu när jag gick upp här, så stod det en jättestor: passa på nu, snart är värmen över. Och som är lite längst ner står det: värmen är bra för hjärtåkommor och nu minskar risken för det när vi har fått så mycket värme och så. Mm. Jaha, men den skulle varit den stora nyheten och den andra den lilla, va? Ja. Men hur blev du av med det här beroendet då? Nej, men jag började göra lite grejer för 2 år sedan. Jag slutade snusa för det första, för det var också en sån här grej jag bestämde för att jag ville vara en sån som inte snusar. Mm. Och sen tänkte jag, jag ska inte vara den som äter riktigt så mycket nyheter, för jag ska må lite bättre. Alltså, man tar ju till sig lite, va? Och man får inte lov att må riktigt bra heller, för vi ska alltid ha ett dåligt samvete. Och jag tänker att om vi gör vad vi kan, om vi skänker våra pengar till Rädda Barnen och Röda Korset och Cancerhjälpen och är lite duktiga, så kan vi ha gott samvete sen. Så då fimpar jag de där kvällstidningarna. Jag har fortfarande Hallandsposten. Och lägger pengarna på det istället? Jag hellre det, vet du. Mm. För att vi ska ju må bra. Vi ska vara glada och lyckliga. Det är det handlar om. Ja, och hur blir du det? Genom att ta sådana här... Alltså, var det beslutet och din karaktärsfasthet som gjorde det, eller att du slipper det?
Ja, alltså jag märkte också att när man då gör ett skämt, till exempel om vi hade någon sommarpratare här nu, en Athena som gick ut och var kontroversiell, och så börjar man göra ett skämt om det, så märker man att det är ju ingen i publiken som har lyssnat på det här sommarpratet. Ingen bryr sig om henne, för det var en liten klick på Aftonbladet och i några medier som bryr sig om vad hon sa, för de andra lyssnar på de sommarpratarna som de vill lyssna på, som de tycker om, som har glada saker att berätta. Fast så, på andra så sidan, det blir väldigt smart. Lyssnade du på det? Nej. Jag gjorde det. Gör det. Tyckte det var helt fantastiskt. Ja, det är ju olika läger där. Ja, men de små måste ju få vara med också. Ja, absolut. Bara vara de stora drakarna. Nej, såklart inte. Och då måste det vara upp till dig om du ska skämta om henne eller inte. Ja, så precis. Men jag skämtar ju för en bred publik, och den breda publiken, de är inte alla gånger med på de smala skämten. Så att det... Men jag tyckte att... alltså, jag håller ju inte med den här kvinnan på långt ifrån alla punkter, men hon rörde ju om i grytan och var ju kontroversiell. Och som sommarpratare så var det, tyckte jag, ett helt fantastiskt inslag i debatten. Ja. Och folk blev ju vansinniga. Men kan man skämta om sånt med en gång? Ja, det beror, alltså, man kan ju skämta om egentligen allting med en gång, men det blir mer eller mindre bra skämt. Jag brukar ju alla frågor det här. Kan man skämta om allting, Thomas? Och jag ställer mig frågan, måste man skämta om precis allting? Det är nog det jag mer tänker. För att sen är det ju så att det är ju det klassiska, tragedy plus time is comedy. Alltså, vi kan inte skoja om någonting som är för hett eller för tufft just nu. Men får det lite tid på oss så kan vi skratta åt det. Hur mycket bonde är du nu för tiden? Nej, det är dåligt med det. Det är utarrenderat det mesta. Så att jag har fyllt upp med att måla och reparera hus och lägga ner tak och sånt där. Du kan ju köra traktor, eller hur? Ja, absolut. Det kan jag när det behövs. Så att jag kör in lite ved på vintern och sådär. Men jag lägger nya maskinhalstak som börjar blåsa bort och sådär. Så att det... lite får man vara ute där och göra det man kan. Nu är det sommar och fin, men det kommer ju en höst. Vad ska du in och köra någon teater då? Jag fortsätter med min turné som heter Thomas Pettersson skakad, inte störd. Jag har, tror jag ska göra ett år, jag har hållit på snart i 2 år här nu. Så jag gör de sista 13 föreställningarna och då är jag uppe i 83 här nu i höst. Så att, en runda till blir det med den. Kräks du på dig själv mellan varven? Nej, jag kunde ju lätt göra det egentligen, men jag är ju så adorable så att det går. hur länge jobbade ni ihop i Time Out? Flera år. Jag tror jag var med i 9 säsonger och du var med i 12 eller sånt där. Ja, det är så länge. Jag hade lite ledigt däremellan. Ja, fantastiskt roligt att få träffa de här idrottshjältarna. Och folket där ute i stugorna, kommer ihåg det framförallt. Man, överallt möter jag publik som säger, när kommer Time Out igen? Är det inte jobbigt ibland att vara som du är? Alla älskar dig, tycker du är rolig och glad. Du är väldigt folklig, att allt där ute i, nej, men jag har inte det problemet. En del säger att man kan inte åka charter, man kan inte göra det för folk är på en hela tiden. Jag har en fantastisk publik. Jag kan åka på semester och när jag ska åka hem på flygplatsen så kommer det fram någon och säger, hallå Thomas, vi såg dig redan på vägen ner, men vi tänkte du har ju semester, du ska få vara i fred. Så att de är jätterara. Men ursäkta mig, vänta nu. Ja. Av dem jag känner i den här branschen som är nyllen, så tror jag att du är den som bäst tycker om att sätta dig ner på en flygplats på en charterresa och ta en bira och tjata. Ja, det gör jag. Ja, men jag gillar ju riktiga människor. Vi möter så mycket konstiga människor i den här branschen, så då tycker jag det är rätt gott att träffa riktiga svetsare och goa människor. Sådär. Så att det, jag har inga problem med det faktiskt. Ni pratade innan lite här om nystart. Behöver du nystart i livet? Ja, men det behöver man nog lite ibland då och då liksom. Och det är som sagt, ibland kan jag också vara trött med mig själv. Men sen när man leder ett tag och sen så tycker man, framförallt så dras man att jag måste få skoja igen. Och jag tänkte så här ibland att jag kanske ska göra något annat. Jag är strax över 50 och tänker, nej, men jag ska kanske göra något annat. Men det, du vet, så kom jag på något roligt och bara tänkte, det där måste ju folk få garva åt. Och så bubblar det hela kroppen. Så är en härlig inställning. Så det är svårt. Det glittrar i dina ögon nu. Ja, jag kan inte riktigt ge upp ännu. Jag har försökt ge upp ibland, men det är så otroligt kul att vara rolig. Och det är framförallt så roligt att få andra människor att ha roligt och skratta. Det är... Gratulerar alla ni som ska få se Thomas Pettersson i höst och eventuellt ni som kommer att se om den här showen. För om jag känner Thomas rätt så är den aldrig likadan från kväll till kväll. Så är det. Hörrni, vi ska ta och köra en liten väderspecial. Men först, tack Thomas. Tack så mycket. Tack. Tack.